Välkommen till min sista bidrapport innan sommaruppehållet. Tillsammans med mina gäster så har jag försökt att spegla den fantastiska samhällsomvandlingen som pågår just nu här i Skellefteå. Hållbarhet, innovation, kultur, Norrbotniabana, bostäder, EU-val. Det är bara några av de ämnen som jag tillsammans med mina gäster har belyst under det här året. Det har också varit jättekul att se att ni som tittare verkligen har engagerat er. Och via sociala medier så har ni skickat in olika frågeställningar som jag sedan har kunnat ställa till mina gäster. Jag vill redan nu flagga för höstsäsongen och be er också att skicka in exempel på ämnen som ni är intresserade av. Både ämnen och gäster. Ni kan lägga in förslagen via kommentarsfälten här alldeles intill. Och med det så vill jag önska er en härlig sommar och att ni får njuta av den kommande ledigheten.